Johansson, Marcus of Man, Harley Rage, Aja Frick, välkomna. Vi har mycket saker att diskutera här idag på vår första partistämma, vår första officiella partistämma. Förra gången gick det väldigt bra. Hur känner du att det gick, Marcus? I think it went wonderfully. Mm. We have a firm grasp over Stockholm wrestling and Swedish wrestling. Men var inte planen att du skulle gå därifrån med Stockholmstiteln? There'll be time for that later. Mm. There's always plans. We put the fear of God into that boy. Det är sant. Det är sant. Jag håller med. Jo, hur känner du att det gick? Tombstone pile driver. 1, 2, 3. High five. Harley, du var inte där, men ja, vi rekryterade en ny medlem förra gången. Hon sitter bredvid dig i videochatten i alla fall. Fröken Aja Frick. Vi har en del saker att diskutera här idag. Och jag skulle vilja diskutera framtiden. Jag skulle vilja diskutera 14 april. Jag skulle vilja diskutera Opposing Force. Och jag skulle framförallt vilja diskutera Timmy Force. 2 hours later. Det är allt jag har att säga om Timmy Force idag. Opposing Force den 14 april. Och jag skulle vilja att vi fokuserar på det här området, på den här posten. Timmy Force, han gick emot partiet förra showen. Och den här gången är det dags att han får betala. Så jag skulle vilja att vi fokuserar här. Det här är samhällets fiende nummer ett, Harley. Aja, Timmy Force. Alla våra efforts måste fokusera på Timmy Force. Aja, skulle du kunna ge oss en bild av vad Media Sverige säger om partiet? Enligt våra opinionsmätningar så ökar stödet för partiet hela tiden då. Både Svenska Dagbladet och DN har ute ledare som rör partiets framfart. Tyvärr så verkar vi ha tappat både arbetarklassen och småbarnsfamiljerna, men om vi ska vara helt ärliga så är väl deras röster ändå värdelösa. Now the party, we have battles on very many fronts all over Sweden. I think it's time we have a tactical briefing from our war commissioner, Harley Rage. Bra idé, bra idé. Harley? Jag har lagt upp en plan för vi ska i en gemensam framstöt få bort motståndet. En sista coup de grâce. Kolla. Ken, Marcus, Gio, ni binder upp dem här vid slaktkyrkan. Från sydväst gör jag en omfattningsmanöver. Binder fast dem ytterligare. Skjuter dem bort mot Gamla stan. Norrifrån anländer Frick. Och tar dem bakifrån. Alltså, ja. Där de minst anar det, helt enkelt. I would never have thought of that. The old Mountbatten pincer movement. Mm. It's gonna do the job. Mycket bra, mycket bra. Och med det så avslutar vi det här mötet. Och laddar inför den 14:e. Länge leve partiet!